Nästa fråga till Pia från Hedvig som undrar: hur börjar man undersöka en speciell växts eventuella farmakologiska egenskaper? Utgår man från gammal folkmedicin eller tidigare botanisk forskning? Ja, nu är det ju faktiskt så att 40% av läkemedlen som vi har ute på marknaden som har en ursprung i natursubstanser. Och det kanske man glömmer bort, och varför man glömmer bort det beror på att de här naturliga ursprungssubstanserna, molekylerna, fungerar som så kallade ledtrådsmolekyler. Det vill säga att man utvecklar sen kemiska derivat av dem där man förbättrar egenskaper, till exempel löslighet och effekt och mindre toxicitet om det behövs och så här vidare. Och då tolkas de att de är syntetiska läkemedel egentligen där de kommer ut på marknaden, fast ursprunget är från en natursubstans. Och det här, och faktiskt det är helt säkert att om man utgår från folkmedicinen så hittar man någonting aktivt. För att folkmedicinen baserar sig ju ändå på användning på hundratals år eller till och med tusentals år. Och sådana växter eller växtberedningar som inte skulle ha visat någon effekt, så de har nog fallit bort under den tiden. Kan du ge en sådär kort definition bara på folkmedicin jämfört med den andra sorten? No, folkmedicin är ju sån här traditionell medicinering som grundar sig ofta på att man har tagit vad man har i omgivningen, då växter och det här, och gjort då olika beredningar. Och beredningarna kan vara helt sån här vatten, te, extrakt, hett vatten, kallt vatten. Och så har det ju varit kloka kvinnor och kloka män och så vidare som har fört de här traditionerna sen vidare när de har hittat någonting som då har hjälpt de här människorna som har haft olika besvär. Att inte har man ju kunnat på den tiden definiera direkt att hur den här sjukdomen är eller vad den beror på eller så här vidare. Att de här farmakologiska effekterna har man ju inte känt till. Och där är ju det också att om man börjar använda folkmedicinskt material som utgångsmaterial för att hitta farmakologiskt aktiva substanser, så måste man vara också tänka så där brett att fast man ska få information att den här beredningen har använts till exempel för magsmärtor i övre magen, så kan det egentligen också vara hjärtbesvär som det har hjälpt åt. Att man har inte, som på det viset ska man inte ta det för snävt när man utgår från det. Men att vi har varit och handleda avhandlingar där man då faktiskt har utgått från traditionell medicinering i Malaysia och sen i det här från Afrika och det här och från Egypten. Så att man har alltid hittat någonting aktivt. Och det här, men det finns ju andra sätt, tillvägagångssätt också, det här med botaniska, att om man då vet redan att någon växtsläkten typiskt innehåller, det är ofta frågan om så kallade sekundära metaboliter, det vill säga sådana substanser som inte är direkt livsviktiga för växten, vilka de här primärsubstanserna är, kolhydrater och socker och så vidare. Så det här att det är ofta frågan om skyddssubstanser för växten. Så att om man vet att de här vissa släkten innehåller den typen, så tittar man på de här andra växterna som finns närbesläktade. Eller så kan man utgå från någonting som kallas för ekologisk kemi, och då tittar man egentligen på att de här organismerna producerar skyddssubstanser mot omgivningen, mot andra organismer, mot predatorer som ska äta dem eller så här, får mera utrymme att leva i. Och då är ju den här substanserna av intresse, för de har ju effekt tydligen på organismer eftersom de kan hålla de där andra borta. Och det här skadar insekter och så vidare. Men man kan också utgå från helt försök och misstag, att man samlar in olika växtmaterial och sen börjar forska. Då har man ofta redan en så kallad farmakologisk målmolekyl, måltanke, att man kanske söker växter för som cancerläkemedel. På det sättet hittar man paclitaxel i tiderna från amerikansk idegransbarken
och den är ju fortfarande en av våra viktigaste cancerläkemedel. Och den kom på marknaden 93. Om man ser på folkmedicinen så kan vi gå tillbaka till det här med malarialäkemedel. Att faktiskt på 1600-talet när jesuiterna var i Peru så märkte de att urbefolkningen behandlade sina patienter. De hade vad de kallade för växelfeber. Eftersom det kommer ju det här frossa och feber som växlar med varandra i malariaanfallen. Som är med ett barkextrakt från Kina-trädet eller Kinkona-trädarterna. Och det här tog de med sig sen över till Europa. Och i Europa så det här anlade holländarna till exempel anlade det här Kinaträds odlingar på Java och i Fjärran Östern. Och det här blev sen senare ett problem vid andra världskriget. Så det här då tog japanerna över de här plantagerna. Och då fick man ingen kinin till. Det var ju kinin som var den aktiva substansen till det här Europa. De skulle ju gå krig i Afrika, norra Afrika och så vidare. Och då börjar man utveckla sen syntetiska derivat utgående från kinin-substansen för att få då sådana substanser till stånd. Och det finns det motsvarande sen med den här artemisinsubstansen, att då var det igen Vietnamkriget. Och då utvecklade USA och Europa mer av de här kinindiravaterna, men att Vietnam behövde ju också malarialäkemedel. De vände sig till sin stora granne Kina. Och i Kina hade man använt redan 340 före Kristus en växt, sommarmalörten, för malarian. Och då gav storebror den här växten som idé till vietnameserna, och därifrån isolerar man senare artemisinin, som var den aktiva substansen. Och från den har man nu gjort derivat. Och det är en av de här derivaterna som godkändes nu på marknaden 2011 här i Europa. Okej. Spännande vandring. Filosofen har ett inlägg här också. Ja, här i Åbo så finns ju Kina Kvarnsgatan, inte så långt från var vi är nu. Och det är alltså i närheten av sjukhuset. Det var där i Åbo som man tillverkade kinin. Så okej. Namnet kommer därifrån. Fantastiskt. Se vad man lär sig.